Vi fortsätter och håller kvar valet här och välkomnar upp Kajsa Falaska som kommer att berätta om algoritmer. Ja, när algoritmer styr debatten, hur påverkades valet? Varför ska vi prata om det här? Jo, därför att inför valet så var det otroligt mycket snack om sociala medier. Vad skulle hända i valrörelsen? Vad skulle sociala medier kunna ställa till med? Eller vad skulle sociala medier kunna möjliggöra? För det är ju så att det finns en uppsjö av olika sociala medier. Och ett av de största globalt är Facebook. 2 miljarder människor finns på Facebook i stort sett varje dag. Så Facebook har blivit en jätteviktig plattform, en kraftfull plattform där vi finns, där vi pratar politik, där vi träffar våra vänner, där vi träffar vår familj och gör massa olika saker. Inför valet fanns det också en stor oro vad sociala medier skulle kunna göra. Man pratade väldigt mycket om fake news, propaganda, trollfabriker, alla möjliga olika saker som skulle kunna ställa till det för oss i vårt demokratiska system. Som på något sätt skulle kunna hota den demokratiska diskussionen, utgången i valet och så vidare. Varför är det så här då? Jo, därför att vi lever i en hybrid mediemiljö. En mediemiljö där vi har både traditionella medier som styrs av publicistiska funktioner. Medier som vi kan lita på. Vi vet att de talar sanning. Men samtidigt så har vi då den här uppsjön av olika sociala medier som inte styrs av någon kontrollfunktion. Där styr vi själva. Det är vi själva som bestämmer vad vi tar del av. Det är vi själva som bestämmer vad vi klickar på. Och de som också producerar material och lägger ut på de här sociala medierna, de har inte heller någon kontrollfunktion som styr vad de får säga. Utan på nätet så är ordet fritt. Men det finns någonting som styr på nätet och det är algoritmerna. Algoritmerna är alltså de tekniska lösningarna som finns på de här olika plattformarna som påverkar vad det är för någonting som du ser i ditt flöde. Vad är det som kommer längst upp? Vad är det som toppar? Vad är det som syns först? Vad är det för någonting som du möts av när du slår på din mobiltelefon och loggar in i de här olika apparna? Och det är väldigt få som vet hur de här algoritmerna fungerar. Vad är det som gör att jag ser den här artikeln först och inte den andra artikeln när jag loggar in på Facebook till exempel? Och det beror ju på att de här sociala medierna, det är stora företag som har företagshemligheter. De vill inte berätta hur det funkar. De vill inte berätta vad det är som styr, vad som kommer längst upp och vad det är som får mest interaktioner och så vidare. Så därför är det väldigt svårt att förstå vad de här algoritmerna faktiskt gör. Men det vi vet att de gör, det är att de sorterar innehållet på sociala medier. Så att saker som får stor uppmärksamhet kommer längre upp. Saker som får mindre uppmärksamhet kommer längre ner. Men också beroende på vad du har gillat förut och vad du har interagerat med, så kommer det också komma till dig. För algoritmerna kan lista ut vem du är och vad du är intresserad av. Självklart så styrs vi inte bara av algoritmer, utan vi styrs också av våra egna val. Precis som vi väljer vilken diet vi ska äta, så väljer vi också mediediet. Vi kan plocka ihop lite av varje. Vi kan ta lite DN, lite SVT, lite Sveriges Radio, lite alternativa nyheter från någon sajt. Kanske följer något parti eller någon politiker eller någonting annat. Så då plockar man ihop en egen mediediet. Och vilken mediediet du har kommer också påverka vilken information du får till dig. Och det finns någonting i det här som är väldigt viktigt att komma ihåg. Och det är, vad väljer vi för någonting? Väljer vi utifrån sakfrågor, vilka frågor vi är intresserade av? Eller väljer vi utifrån känsla? Vad är det som gör mig glad, arg, upprörd och så vidare? För om det är någonting som de här algoritmerna kan känna av i sociala medier, så är det våra känslor. För det är det som driver den mesta utav interaktionen. Ja, vad hände då valet 2018? Partierna har blivit mycket, mycket mer aktiva på Facebook. Och det är ju för att vi människor finns där. Om vi tittar på partiernas aktivitet på Facebook, så kan vi se, det här alltså antalet inlägg. Och den andra stapeln är interaktioner.
att folk har reagerat, gillat, delat, kommenterat. Och här kan vi se att det finns de tre största partierna ligger i topp. Medan de mindre partierna finns här nere ganska jämlika. Sverigedemokraterna fick absolut mest interaktioner. Socialdemokraterna var det parti som var mest aktiv. De gjorde mest inlägg. Så de gjorde alltså mest inlägg men fick inte lika mycket reaktioner. Vi ska ta och titta på några av partiernas största, eller de inlägg som har fått mest interaktioner. Om vi börjar då med de som var mest, som fick mest interaktioner, så har vi Sverigedemokraterna. Det här inlägget fick 13 000 reaktioner. Anpassa dig till svenska samhället eller välj ett annat land, Jimmy Åkesson. 13 000 interaktioner. Det betyder ju inte att det bara är gilla-knappen som man har tryckt på. Utan det är även många som har tryckt på den arga knappen eller någonting mitt emellan. Så att räkna interaktioner som att man har ett stöd, det är inte heller alltid helt enkelt att göra. Tittar vi på Socialdemokraterna då, som gjorde mest inlägg, så kunde det se ut så här. Det var vid Stefan Löfven som säger att nu är förtidsröstningen öppen. Rösta för ett starkare samhälle och ett tryggare Sverige du också. Det här inlägget fick alltså 3500 reaktioner. Och det var Socialdemokraternas största, eller det inlägg som fick mest uppmärksamhet på Facebook. Sen har vi Moderaterna. Det här inlägget fick 10 000 reaktioner. Och det var fler utländska våldtäktsmän ska utvisas, säger Tobias Tobé. Även här så kan jag säga att i de här 10 000 reaktionerna så fanns det också många upprörda reaktioner. Så det är inte helt enkelt att säga att bara för att man har mest interaktioner på nätet så har man mest stöd. En annan socialt medie som var väldigt, väldigt viktigt i valet, det var Instagram. Partierna har blivit mer och mer aktiva på Instagram också. Och här har vi tre partiledare som är väldigt tydligt mest aktiva och har mest följare. Och det är Annie Lööf och det är KDs Ebba Busch Thor. Och sen så har vi... vem kan det vara som är sen? Måste vara Moderaterna där, va? Ja. Men hur som helst så ser vi att partierna finns på Instagram och partiledarna. Och Instagram, det är lite snällare socialt medium. På Instagram så delar man bilder, man är lite mer personlig. Man visar upp vad man gör med sina barn och sin familj, grillkvällar och så vidare och så vidare. Så här finns det en helt annan ton. Här är det inte lika hårt och lika mycket reaktioner. Summa summarum så kan man säga att partierna har gått ifrån att använda sig av megafoner till att försöka få interaktion och delaktighet. Och för första gången någonsin så sa partierna att sociala medier som Facebook var viktigare än den traditionella tv-reklamen. Förutom att då interagera med väljarna så hade man också digitala valstugor. Det var någonting som flyttade in på nätet. Istället för att bara finnas på valstugorna ute på torget så öppnade man valstugor på nätet och det var otroligt populärt. Det som har hänt, det är alltså att spelplanen har jämnats ut när sociala medier blir allt viktigare. Det är lättare för oss människor att komma i kontakt med politiker och det är lättare för politiker att komma i kontakt med oss. Och det gör också att de här mindre partierna får lättare att nå ut till oss människor. Vad hände med hoten då? Ja, det visade sig att det pågick påverkansförsök. Men vi svenskar har faktiskt varit ganska duktiga på att vara källkritiska. Och vi har också haft traditionella medier som har hjälpt oss att visa på när falska nyheter och annat skräp försöker sprida sig på de sociala medierna. Tack så mycket!